Allan Svensson kommer in på ett äldreboende och berättelsen om en stor skådespelares liv och karriär. Tråkiga nyheter har spridits bland fansen och den svenska nöjesbranschen. Skådespelaren Allan Svensson har blivit intagen på äldreboende på grund av demens. Detta är en sorglig händelse inte bara för hans familj utan också för alla fans som har sett och älskat hans roller genom åren. För att bättre förstå Allan Svenssons liv och karriär, låt oss se tillbaka på hans otroliga resa från hans första dagar i underhållningsbranschen till nutid. Om sin resa till konsten föddes Allan Svensson den 16 februari 1951 i Varberg, Sverige. Han började sin skådespelarkarriär i slutet av 1970-talet, när han var mycket ung och entusiastisk. Allans passion och talang för skådespeleri blev snabbt erkänd och han började medverka i pjäser, filmer och tv-serier. Genom varje roll lärde och förbättrade Allan sig hela tiden och blev gradvis en av Sveriges främsta skådespelare. När det gäller toppen av skådespelarens karriär. Även om Allan har deltagit i många konstnärliga projekt, kan det inte förnekas att den mest minnesvärda rollen och även rollen som förde hans namn till nya höjder är rollen som brevbärare och tvåbarnsfar Gustav Svensson i tv-serien Svensson, Svensson. Den här filmen blev ett kulturellt fenomen i Sverige och Allan Svensson gjorde ett djupt intryck på publiken. Svensson, Svensson, a television legend, är en komediserie med Allan Svensson i huvudrollen, tillsammans med Susanne Reuter som hans fru Lena. Interaktionerna mellan Allan och Susanne skapade humoristiska och rörande ögonblick som bidrog till att göra serien till en av de mest ikoniska komediserierna på svensk TV någonsin. Filmen väcker inte bara skratt utan är också en realistisk bild av familjelivet, med dess dagliga utmaningar och glädjeämnen. Förutom Svensson, Svensson, deltar Allan Svensson även i många andra projekt. Varje roll har sin egen färg och visar mångfalden av hans skådespelarförmågor. Ett av de senaste projekten som Allan deltagit i är Maria Wern, en annan känd svensk tv-serie. Men sedan 2021 har Allan inte medverkat i några verk, vilket gör fans oroliga för hans hälsa. Angående skådespelarens nuvarande liv och hälsa avslöjades nyligen uppgifter om Allan Svensson som bor på ett äldreboende strax utanför Stockholm av tidningarna Hänt och Svensk Damtidning. I en intervju med tidningen Hänt berättade Allan om svårigheterna han står inför. Han sa att han bor på ett långtidsvårdshem och kämpar med demens. Demens är en vanlig sjukdom hos äldre och den påverkar allvarligt förmågan att minnas och tänka. I Allan Svenssons fall hade han problem främst med korttidsminnet, medan långtidsminnet förblev intakt. Det gör att Allan fortfarande tydligt kan minnas händelser och kunskap från det avlägsna förflutna, men har svårt att minnas den senaste tidens händelser. Trots att han bor på ett äldreboende behåller Allan Svensson sin optimism och intresse för livet omkring honom. I intervjun sa han att han mådde bra och ville skicka ett meddelande till de som saknat honom på TV. Jag mår bra, det är okej med mig. Han berättade också att han fortfarande ibland träffar och kontaktar gamla vänner från Svensson, Svensson, filmteam. Under denna utmanande period, när Allan Svensson drabbades av Alzheimers sjukdom, var hans familj ett starkt stöd för att hjälpa honom att övervinna alla svårigheter. Hans fru Linda och sonen Daniel stod vid Allans sida och gav honom ovillkorlig uppmärksamhet, omsorg och stöd. Linda, Allans fru i decennier, förstår bättre än någon annan svårigheterna han går igenom. Trots korttidsminnesproblem behåller Allan ett skarpt intellekt och en djup förståelse för många ämnen, särskilt historia och sociala händelser. Linda pratade alltid tålmodigt och delade vackra historier och minnen med Allan, vilket hjälpte honom att behålla sitt förstånd och sin optimism. Sonen Daniel är också en stor motivationskälla för Allan. Daniel ger alltid sin pappa uppriktig omsorg och kärlek.
Han deltar ofta i lättare sportaktiviteter tillsammans med Alam, vilket hjälper honom att träna och förbättra sin hälsa. Daniel är också den som stöttar Alan i hans dagliga verksamhet och ser till att han alltid blir väl omhändertagen. Familjen har alltid varit den största källan till uppmuntran och stöd för Alan Svensson under denna svåra period. Familjen Svensson har alltid varit en sammanhållen och kärleksfull familj. Linda och Daniel sätter alltid Alans lycka och hälsa främst. De var inte rädda för svårigheter och ägnade all sin tid och entusiasm åt att ta hand om honom. Tack vare sin frus och barns ovillkorliga vård och stöd känner Alan sig trygg och har mer kraft att möta Alzheimers sjukdom. Linda och Daniels kärlek och uppoffring hjälper inte bara Alan att övervinna dagliga svårigheter utan är också en stor källa till motivation för honom att fortsätta kämpa mot sin sjukdom. Alan vet att, oavsett vilka utmaningar han står inför, har han alltid sin familj vid sin sida, redo att skydda och skydda honom. Alan Svensson behåller dessutom fortfarande sin passion för historisk kunskap, särskilt om andra världskriget. Han hjälpte en gång sin systerdotter, Tilde, att granska för ett historieprov. Detta visar att trots sina svårigheter med korttidsminnet kan Alan fortfarande använda och förmedla sin omfattande kunskap, vilket verkligen är beundransvärt. Alan Svenssons liv och karriär är en inspirerande berättelse om engagemang och talang. Även om han just nu står inför stora hälsoutmaningar, kommer arvet han lämnat efter sig genom sina roller och bidrag till den svenska underhållningsindustrin för alltid att komma ihåg. Fans och kollegor kommer alltid att vårda och minnas de underbara ögonblicken som Alan tog med sig genom sina konstverk. Vi kan lära oss mycket av Alan Svenssons liv, inte bara om skådespelarkarriären utan också om hur han mötte svårigheter i livet. Hans motståndskraft och optimism är en stor inspiration för alla. Låt oss i det aktuella sammanhanget sända våra lyckönskningar till Alan Svensson och hans familj. Förhoppningsvis kommer han alltid att behålla sin själ och fortsätta att kämpa starkt mot sin sjukdom. Alan Svensson kommer alltid att vara en lysande stjärna i publikens hjärtan och ett lysande exempel på hängivenhet och passion för konst.